Kära vänner, inte så många av er i den åldern ni befinner er i som vet vem jag är egentligen och vad jag har gjort. Och det är ingenting som jag tänker framhålla, men jag har en rik framtid inom fotbollen. Jag har varit medlem i den här klubben i 65 år. Det betyder att jag var inte särskilt gammal när jag trädde in. Och det har inneburit att jag har fått uppdrag, inte bara inom Svenska fotbollsförbundet och svensk elitfotboll, utan framförallt inom AIK, som är min klubb, minst lika mycket som er. Och jag har glatt mig väldigt åt att jag av ledare och spelare och andra funktionärer blivit så väl mottagen den tid jag varit här. Många frågar mig vad jag har uträttat inom fotbollen, och det är inte särskilt mycket, för jag har ju inte löst polygamfrågan ännu. Men jag har ju ändå sett till att skapa Champions League med motstånd från alla gamla andra håll. Och idag finns det ju en annan inställning än den som var då. Hur som helst så vill jag tacka er, alla ledare, alla spelare, alla ni som har funktioner inom klubben. På det sätt ni har tagit emot mig. Jag har känt mig välkommen och jag har känt mig att jag finns med i familjen fortfarande. Och det känns väldigt bra. Jag tycker också att det sätt som ni uppträder på och utanför planen, säger till mig att vi har framtiden för oss. Det är bra den insats som ni har gjort nu på sistone, men överhuvudtaget vad den här klubben har gjort genom århundraden. Och det gör att jag vill önska er all lycka i framtiden. Och än en gång tacka er för att ni har ställt upp så välvilligt som ni har gjort. Johansson har ju själv inte någon riktig bakgrund som fotbollsspelare. Jag var tämligen medioker, om man får använda det uttrycket. Jag är glad att det finns en Johansson i alla fall i laget som upprätthåller traditionen. Och sen är jag glad att Stefan Isisak, jag kommer tillbaka. Att du håller hemma här. Bara så du vill det. Och det är roligt att se att du har förkålat dig genom åren. Och att du, liksom alla andra, har gjort en strålande insats att ta dig vidare i en turnering som den här. Och det kommer att innebära idrottsliga meriter för framgången. Men även finansiellt så är det en fördel det ni har åstadkommit. Och det vet jag att jag redan har fått totalt för. Så tack så mycket för vad ni har gjort för mig under de här dagarna. Och lycka till i all framtid. Allesammans. Tack så mycket. Tack.